Så åker du där, Hasse! Jag tror hon pissar! Thank you.
Jaha, vart är nästa ställe? Ja, då vart det värre. Ja, fan, det här är ju ingenting. Nu ska man ju ta på grunda åt det. Ja, men det är sådär. Jo, men fegar du till lite? Det var ju som du sa, mjukt in mot trä. Bredvid var det ju hårdare under. Åh, fy fan, jag orkar inte lyfta. Kan ingen av de andra som är piggare i ryggen komma och lyfta? Får jag bara öva lite henne, sen håller jag full mutter och bara skickar iväg. Nej, fan, nej. Jag drar ryggen av mig. Ja, det är det jag gör. Jag vågar fan inte ta i. Jag har haft några andra starka hit. Ja, det är lugnt. Han får sitta en stund och vila sig. Det är så mycket snö inne i boggen. Jag åker bort och hämtar. Thank you.
Thank you.
en rök det här. Den remmen! Jo!